Per Dahlgren, jag är brandskyddssamordnare på Ronneby Miljöteknik AB. Maus produkter kom jag i kontakt med på brandskyddsledardagarna uppe i Stockholm förra året. Där jag träffade Jonas Sundqvist över en lunch och han presenterade hela programmet egentligen och kände direkt att det här var en produkt jag ville ta in i vår verksamhet. Vi har ju alltid jobbat med det systematiska brandskyddet. Vi kände att vi behövde ha ett mer passivt brandskydd i våra IT-noder och där kommer ju Maus produkter in perfekt för oss. I ett tidigare skede så hade vi ett gasläcksystem. Vid analkande 10-årsrevision här nu så såg vi att kostnaderna skenade egentligen bara på att göra revisionen. Vår tillsyn av det skulle också skena iväg så att här kom ju Mausen in som en helt annan aktör kostnadsmässigt. Så då helt enkelt så skrotade vi gasläcken och installerade 2 stycken Maus Egoblast 150 i noden och en Blast 100 i reservkraftsrummet där. Vi tjänar otroliga pengar på det och tid. Anledningen att vi valde Maus brandskydd var ju flera faktorer egentligen. Det var, eller är, prisvärt. Passiviteten egentligen i utrustningen där vi inte behöver ha något underhåll, vilket då genererar mantimmar. Vi har mycket känslig utrustning där vi känner att får vi en brand i den och med ett släckmedia då som inte kräver någon sanering helt enkelt. Att installera Maus produkter var ju otroligt enkelt. Sticksproven är ju egentligen bara se till att den får plats i utrustningen och Egoblasten är ju också enkel. Det som gör vår verksamhet skyddsvärd är ju att företag, kan vara räddningstjänst, regioner och självklart då invånare i vår stad behöver ju ha en säker uppkoppling. De sitter i våra IT-noder där vi har då våra ODF:er, hela vår utrustning för stadsnätet och där vi även har då UPS-kraft och reservkraft. Även i säkringsskåpen och apparatskåpen där i. Därför vill vi ha den säkerheten i vårt brandskydd även i våra noder. Eftersom vi har jobbat rätt så kort tid med Maus, bara egentligen sedan december 24, så har vi stora ambitioner att även införa det på våra pumpstationer, VA-biten, värmeverken som har stort behov i sina apparatskåp, styrskåp, UPSer, frekvensomformare, plektrum. Så att vi har en otroligt stor potential egentligen för att kunna införa det på våra övriga verksamheter och även i ställverk vad det gäller elsidan. Det finns mycket att jobba med Maus.